Lif Olson Olsson växte upp i Vänersborg, en stad med djupa rötter och en mångfacetterad historia. Under hans barndom hade staden en mörkare sida som få talade om öppet. Restad hospital och asyl, en plats för de psykiskt sjuka, hade funnits där i över hundra år och historier om de patienter som hade rymt eller läckt ut i samhället var vanliga bland stadens invånare. Som barn minns Loket de dystra byggnaderna i utkanten av staden omgivna av höga staket och skuggiga träd. Han hörde de vuxna viska om dårarna och de konstiga figurerna som ibland syntes på gatorna. Det var en blandning av rädsla och fascination som präglade hans uppväxt. Åren gick och Loket blev en känd programledare med det hela Sverige som publik. Men Vänersborg och dess skuggor lämnade honom aldrig helt. När han återvände till sin hemstad i vuxen ålder var det med en känsla av att han behövde konfrontera det förflutna och de människor som hade varit så marginaliserade och missförstådda. Det var en under sprit kväll när loket brusad beslutade sig för att besöka Restad gård igen. Han promenerade längs de slitna gångvägarna och kände historiens tunga närvaro. Han mötte blickarna av de som fortfarande bodde där nu i modernare boenden men fortfarande märkta av samhällets stigma. Loket mindes särskilt en händelse från sin barndom. En kväll när han var på väg hem hade han stött på en äldre kvinna som satt ensam på en bänk. Hon bar en sliten kappa och hennes blick var tom men ändå fylld med en sorts sorgsen visdom. Hon hade pratat med honom, berättat om sitt liv på Restad, om hur hon blivit övergiven av sin familj och samhället. Det hade skrämt honom som barn, men nu förstod han den djupa mänskliga tragedin bakom hennes ord. Med dessa minnen i åtanke började Loket tala öppet om sin barndom i Vänersborg och om alla de människor som ansågs vara dårar. Han berättade om hur dessa människor, som hade rymt från Restad och blivit en del av stadens väv, hade format Vänersborg på sätt som många inte insåg. Han insåg att de psykiskt sjuka inte bara var en belastning utan också en del av stadens själ och identitet. Genom att dela sin berättelse på Bingolotto och andra plattformar hoppades Loket att minska stigmatiseringen och öka förståelsen. Hans ord inspirerade andra att också tala ut och dela sina erfarenheter. Vänersborg började se en förändring där de tidigare så osynliga och bortglömda människorna började få den respekt och det stöd de förtjänade Loket organiserade möten och diskussioner där invånare kunde lära sig om psykisk hälsa och förstå de utmaningar som många av deras medmänniskor stod inför. Han hjälpte till att starta stödgrupper och samarbetsprojekt mellan staden och mentalvården, vilket ledde till förbättrade livsvillkor för många. Det var inte en enkel resa, men Lokets mod att konfrontera denna tråkiga och hemska del av sin barndom ledde till positiva förändringar Hans berättelse om Vänersborg blev en kraftfull påminnelse om vikten av empati och medkänsla och om hur ett samhälle kan läka genom att erkänna och ta ansvar för sitt förflutna. Lokets insatser för att lyfta fram Vänersborgs dolda historia skapade en våg av medvetenhet och förändring. Många i staden som tidigare hade undvikit att prata om Restad Hospital och dess patienter började nu öppet diskutera ämnet Loket fick stöd från både lokala politiker och samhällsaktivister som delade hans vision om ett mer inkluderande och förstående samhälle. En av de mest gripande händelserna som följde hans initiativ var en minnesceremoni som anordnades på Restad gård. Loket, tillsammans med tidigare patienter och deras familjer, stadens invånare och representanter från mentalvården, samlades för att hedra de människor som hade levt och lidit där. Ceremonin inkluderade tal, musik och personliga berättelser vilket skapade en stark känsla av gemenskap och försoning. Under ceremonin höll Loket ett rörande tal. Han berättade om sin barndom, om de rädslor och fördomar han hade haft och om den äldre kvinnan han mötte på bänken. Han beskrev hur hans perspektiv hade förändrats och hur viktigt det var att se människorna bakom diagnoserna, att förstå deras smärta och deras mänsklighet vi kan inte ändra det förflutna, sa Loket med en darrande röst. Men vi kan lära oss av det och skapa en bättre framtid. För att göra det måste vi börja med att erkänna och acceptera vår historia. Och framförallt att möta varandra med medkänsla och respekt. Lokets ord rörde många till tårar och inspirerade dem att engagera sig i att förbättra förhållandena för de psykiskt sjuka i Vänersborg. Staden började implementera fler program för mental hälsa, inklusive utbildningskampanjer för att minska stigma och förbättra förståelsen för psykiska sjukdomar. Ett nytt rehabiliteringscenter öppnades på Restad Gård, där tidigare patienter kunde få stöd och hjälp för att återintegreras i samhället. Loket var en av de drivande krafterna bakom projektet och såg till att centret även bjöd på sprit